You know what? No. Hej och välkomna ombord till Sällskapsspel där vi kollar närmare på spel vi kan spela i sällskap. Och nu när det närmar sig oktober så tänkte jag att det är dags att vi kollar närmare på ett väldigt läskigt spel. Dagens fångst, Läskedrycksfabriken. Och för er som är nya här, ja, det är så här dålig som humorn kommer att vara. De flesta tycker att det är ganska skön humor, även om vissa tycker den är lite havsig. På den här kanalen så kollar vi närmare på vanliga spel och ibland även sällsynta spel. Så om du hajar hummern så kan du följa med och flyta med. Läskedrycksfabriken, ett färgglatt och festligt barnspel. Färgglatt, ja. Festligt, nej. Så, hur är reglerna egentligen? Varje spelare ansvarar för en läskback som de ska fylla med 4 färger av varje läsk. Varje spelare tar på sin tur fritt antal flaskor ur påsen. Sedan räknar spelarna sina flaskor. Får de 4 av en färg så får de ställa flaskorna i backen. Får en spelare mindre än 4 flaskor får de stå kvar till nästa omgång. Får en spelare mer än 4 flaskor, då försvinner den färgen och spelaren måste börja om. När en spelare lyckats fylla sin back utan att överskrida 4 flaskor så vinner de spelet. Och tycker du att det här låter tråkigt så har det att göra med att du har helt jävla rätt. Det här är verkligen något av det sämsta jag kört på länge. Jag får hellre hemorrojder insmörjda i jalapeno-dressingen och köra det här. När man tittar på lådan så ser man potentialen för något roligt, något färgglatt och läskande. Och vad får man? Sannolikhetslära för årskurs 1. Och ännu värre blir det när man kör med någon som tar en hel jävla näve av skiten. Okej, din tur att plocka. Nej, jag vet precis vad du tänker göra. Gör det inte. Skärp dig. En. 2. Aldrig någonsin har ett omslag lurat mig så här mycket. Man får verkligen något helt annat än man väntar sig. Jag menar, tänk dig själv, du köper biobiljetter till Kalle och chokladfabriken. Du kommer in till bion, filmen rullar och när ungen öppnar den här chokladkakan och får sin guldbiljett så är det en guldbiljett till Fluxfabriken. Och resten av filmen spenderar istället tid till att förklara hur man har en god munhygien. Eller tänk dig att du går för att se Spider-Man vs Mysterio och så kommer du dit och så är det en dålig sitcom om Spider-Man vs Cheerio. Många tror att Peter Parker fick sina krafter från en radioaktiv spindel. Sanningen är att det var en webbaserad utbildning. Ja, ett samtal från mig. Ja, hallå? Vad jag gör för något? Ja, du vet. I'm just playing with myself. Vad säger du? Är Uncle Ben kidnappad? Och det är Cheerio som ligger bakom det hela. Det ser ut som jag kommer behöva använda mig av nätet. Det ser ut som att Cheerios position är i garaget. Det är bäst jag drar direkt. Var tusan har jag lagt mina nätstrumpor? Varför bor jag i ett kvarter med så låga hus? Jag får jogga då. Det här ser definitivt ut att vara rätt ställe. Det här vi kommer hitta Cheerios. Man får en sån nätverk av att hänga upp och ner. Cheerios, låt Uncle Ben gå. Jag får väl lära dig en läxa. Det var en jämn strid. Det var nät och jämnt så jag klarar det. Du är säker nu, Uncle Ben? Eller tänk att du går för att se den nya 50 Shades of Grey och så... Okej,
ni har helt rätt. Det här spårar ut. Tillbaka till brädspelet. Men själva anledningen till att det spårar ur är för att det inte finns något mer att säga. Det här är allt ni får. Men fast att det är skit så har jag den här känslan av att jag bara måste köra en match till. Vad håller jag på med? Nej! Det här är ett spel som jag inte trodde var så ovanligt, men jag googlade lite just för att jag skulle göra den här videon och jag kunde inte hitta någonting på nätet. Ingenting alls. Och det fann jag faktiskt otroligt läskigt. No pun intended. Men allvarligt, när var senaste gången som ni googlade någonting och inte fick några resultat? Det fanns faktiskt inte heller någonting om det här spelet på Danspils egen hemsida. Jag menar, var verkligen det här skitspelet en så stor skam för danskarna att de torkar bort varenda liten skitfläck från internet? Som ett desperat försök att försöka rentvå sitt namn. Jag menar, herregud, jag kan inte ens hitta en bild på den. Det här är det första videobeviset på att den finns. Om jag söker på Bigfoot eller Loch Ness-monstret får jag direkt upp någonting. Men inte Läskedrycksfabriken. Därför är jag väldigt intresserad om ni känner till det här och vet någonstans på nätet där man kan hitta information om den. Känns som jag håller på med någon typ av konspirationsteori eller någonting, eller senaste avsnitt av X-Files. Men någonting är konstigt med det här spelet. Det är så hypnotiskt att ta flaskorna och man vill bara räkna mer och mer. Och det är här, mina vänner, som en vanlig människa hade gett upp. Men vi är inga vanliga människor på sällskapsspel! På baksidan av lådan står det vart originalidén kommer ifrån. Det här är en sann historia. Jag gjorde det enda logiska och skickade ut mejl till alla i Danmark som hette Preben Sonne för att ta reda på exakt var det här brädspelet kommer ifrån. Jag har inte fått några svar. Det hände ingenting. Antagligen ignorerad för att de trodde att det var scam-mail. Så detta brädspel fortsätter att vara en del av ett mysterium. Vad är det danskarna försöker dölja egentligen? Så, Läskedrycksfabriken. På positiva sidan, den är väldigt färgglad och fin. Den har ett fint omslag och plasten på både flaskor och backar känns väldigt bra. Men de små grejerna kan ju inte hålla uppe resten som skit. Den är otroligt långdragen och tråkig. Det går inte att påverka motståndaren överhuvudtaget så det känns som man spelar ett race med sig själv i princip. Och man gör bara en sak om och om och om igen. Det här är verkligen bottenskrapet av skitspel. Så Läskedrycksfabriken får en säl av 10 möjliga. Och ni vet mycket väl vad vi gör med dåliga spel på den här kanalen. Stopp! Lämna över din sista kopien. Vem fan är du? Och vad fan snackar du om? Jag arbetar på Preben Sonne och du håller i din sista exemplar av ett superhemligt dansk brainvaskeprogram. Hjärntvättningsprogram? Vad fan pratar du om? Spelet brainvaskar våra barn till att räkna sannolikhetslära så de kan räkna sannolikheten för våra vapen att återta våra Skåne. Alltså, jag tror jag pratar för 98% av Sveriges befolkning i alla fall när jag säger att Skåne kan ni gott få. Och om det här nu var ett hjärntvättningsprogram för barn, varför har jag känt mig själv påverkad av den? För att du är ett stort ben, för helvete! Ouch! Rakt i sanningen. Nu, ge mig spelet! Nej, det här öppnar bara ännu fler frågor jag måste ha svar på. Men jag menar alltså för helvete! Tror du vi där ska leka runt? Alltså, ni har ju trots allt gjort Lego. Det var väningskort! Ge mig spelet, vi kan låtsas att detta aldrig hänt! Aldrig! Ja men, du har ju inget annat väl än att dricka dina minnen. Alltså, vad fan är du för något? Dansk. Vill du se mer av den här typen av vad det tusan nu var som jag gjorde, så kan du klicka på knappen prenumerera där nere och även ringa i skeppsklockan för att få notifikationer och bli en del av besättningen. Tack så mycket och ha det bra. Ja, Preben Sonne. Du må ikke være bange. Spelet er sikkert for vær. Ja, det er godt. God kväll.
Det här med nätet är ju helt fantastiskt. Undrar vad det finns mer för någonting.